Nu ska jag börja packa för att jag och Ida ska till en kompis och sova över där. I en, alltså först har man ett hus, sen har man en stuga och där ska vi sova. Nu satt min dator på. Men då har jag tänkt att visa lite vad jag ska packa i. Så ja, fortsätt kolla. Jag ville kolla så att det kommer. Kläderna jag ska med mig, det är ett par gråa tinsportiga. Ett vitt linne från Ellos. En skjorta. Från det där. Han har ett svart linne. Från Kappa. Den här tjocka tröjan. Från Ellos. Ett par riktigt så här tjocka leggings. För vi ska till isbanan. Hon har en, ja, en isbanan ska vi till. Ja, men det är de här tjocka leggingsarna. Och sen så den här helt vanliga så här tröjan. Som inte har någon dragkedja. Den här då. Detta är själva väskan jag ska ha allt i. Den är så här blå med blommor. Och de där röda sakerna. Sen så i. Ser ut så här. Helt stort. Sen så har man en liten ficka där. Men det var den stora väskan. Jag kommer ha den här. Det är en helt pennfack, men det är så stor plats i det. Den kommer jag ha. Den har jag som en necessär. Så nu ska jag visa vad jag ska ha i den. Jag kommer ha lite så här, tre tofsar och tre stycken spännen. London. Sen så kommer jag ha ett läppbalsam. Det är Crazy Raspberry. Det är såhär gult. Eller vad säger jag? Det är rosa. Typ riktigt. Min hand ser väldigt röd ut nu, men det är det inte. Nu när jag filmar ser den röd ut. Men det kanske ändå sig. Sen kommer jag med mig en kam. Den här är bara. Sen kommer jag ha med min Nivea kräm. Jag vet hur den ser ut om jag får upp den. Jag får inte upp den, men den är bara vit. Sen så är mitt vaselin. Klöver vaselin. Sen ska jag ha med mig body lotion. Och body butter. För att jag har så här eksem, så de här använder jag till. Då, de här två tar jag på kvällen. Det gör jag alltid, typ. Så som här på morgonen, först har man den där och sen den. Så här, allting fick inte plats här. Här i näsaren. Så jag får lägga i lite här. Så jag lägger i body butter, body lotion. Här i. Sen så ska jag stänga den där. Stänger den. Och sen så lägger jag den här i. Sådär. Så. Och sen så vi ska se på så här gladiatorerna då på kvällen. Så vi ska ha myskväll och då köpte vi godis på ICA. Sen så ska jag bara kolla så det kommer på. Vad konstigt. Eller nej, men det. I alla fall. Jag kommer med mitt tandborste och tänker om det. Det har ju inte här uppe nu. För det packade jag ner sist typ. Eller ja. Jag kommer också ta med mig två bastroser. De
strumporna. Och de har jättefluffiga strumporna. De är så här lila. Lila. Och sen så... ja, lila. Med blommor på. Ja. Denna stora sovsäcken. Barnesel. En sovsäck. Ja. Som är mörkblå. Ljusblå. Mörkblå. Ljusblå och mörkblå. Ja, och nu när jag ska visa. Jag får visa tandborsten också och tandkrämen. Så ja, fortsätt kolla så kommer tandkrämen. Och tandborsten. Okej, nu ska vi visa tandborsten. Den är rosa, ni vet. Ja. Den är rosa tandborsten. Jag fick igår. Rosa. Sen kommer jag med. Tandkrämen är... den här. Det är så här frukt, för jag kan ta så här mint. Det gillar jag på tandkräm. Så jag har den här frukt. Ja, men det var det. Det var tandkräm och tandborste jag skulle ha med mig. Mössar och vantar, det är ett måste. De här svarta fingervantarna. Och sen så de här så här tjocka. Det kommer vara is här den. Ja. Så det är väldigt kallt inne. Sen så min favoritmössa. Den är så söt. Ja. Den. Och sen så kommer jag också ha med min halsduk som är såhär urringad. Pyjamasen är ett par mörkrosa leggings. För att jag har ju såhär slalva på kvällen nu. Och sen så behöver jag de här så att det inte ska bli det är kallt och så att inte det kletar av sig på, alltså så att inte salvan kletar av sig ner där. Och sen så har jag en tunika som är ganska lång som ett napplinne som har vågor eller där. Så den är ganska full redan. Det känns bara som att den är med kläder, men jag känner som att det är ett måste.